fly on the wings of love. Fly, baby, fly. Mitt namn är Tobias Bengtsson, 21 år, kommer från Landvetter. Det bästa jag vet är att vara med kompisar, titta på mitt favoritlag i Liverpool och ja, tippa är det så skoj. Mina kompisar spelade lite innan mig, vad kan jag ha varit? Jag kanske var sådär 8 år säger vi, så det, jag började ganska tidigt. Ganska duktig var jag också när jag var liten. Det har blivit lite sämre i morgon i och för sig, men då var det kul. Och nu spelar jag mest för att ha något att göra. Får jag inte säga Marcus Öhman? Nej, då säger jag Daniel Hellgren. Tycker han är fantastisk med klubba och boll. Liverpool? Nej, det var väl för att lite för att Glenn Hussein har spelat det. Men samtidigt så är Steven Gerrard en stor, stor idol. Och han har ju varit det sen, ja, sen han började spela fotboll. Han har ju aldrig bytt klubb och det tycker jag är ganska mäktigt nu i dagens fotboll. Nej, jag har nog inget speciellt mål längre. Jag tycker det är roligt att spela mest och träffa kompisar och så. Så det finns nog inget direkt mål längre. Ja, det finns ju några, men Alexander Johansson är ganska fåfäng. Mycket fixa frisyren och tejpa och grejer. Men det tycker jag bara är lite balt. Men Lambert Wings betyder ganska mycket för mig. Det är roligt att komma hit och träna och träffa kompisar som inte gör så mycket längre. Jag bor ju inte här längre, så man får ju träffa dem på träningar kanske någon helg, men liksom, annars blir det inte så mycket mer. Man skulle kunna säga att jag har två som jag har umgås med väldigt länge, och det är ju Viktor Fundberg och Kristoffer Strand. Jag tycker Kludd skjuter sämst laget. Men han har en bra backhand, men hans forehand är inte det vassaste. Jag skulle nog vilja åka till någon sån där lite maffig ställe. Aruba hade varit häftigt att komma till, eller Dominikanska republiken. Hade varit häftigt. Min far ska dit nu om några dagar, så lite avis. Det är nog Kludd också. Jag är italienare alltså. Lite Inzaghi så. Det är... Fly on the wings of love.